finns nog bara sitt nya hem. Där de väl känner sig hemma, då kommer äggen. Eller så skyndar vi på dem. Här, häng på. Vi måste lyssna ut hur vi kan få hönsen att känna sig hemma. Let's go this way. Never mind. Frago! We've taken the lead. Reloading. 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 Cover me. Ah!
Sam turret ready for deployment. Changing с большим. А, то есть он красил забор. Да? Угу, там где? На коробке. А не так. Я там не могу. Он меня знал, кажется. Yes.